Hej. Oops, välkommen. Vad heter du? Ja, mitt namn är Tim Holmström. Bra. Och vad är din dröm då, Tim Holmström? Min dröm? Ja. Bli världskänd. Världsartist? Ja, det är ganska mäktigt. Vi kan ju börja med att kanske bli känd här i Sverige. Ja, det är väl tanken. Ja, vi får se hur det går. Vi kan väl börja med att gå vidare här. Ja, precis. Bra första steg. Kan man få spela sin låt? Eller? Vad är det för låt? Ja, det är en låt som jag själv har skrivit. Ja, perfekt. Egenskriven låt. Mm. Gitarr. Börjar bra. Mm. Den handlar om när man är på en fest och det oväntade händer. Okej. Då måste jag lyssna klart. This real hot girl is talking to me. I don't know how to feel. She wants the D. Can I? Förlåt. Sjöng du just nu She wants the dick? Ursäkta mig. Visst var det eller var det deal eller vi? The D-bokstaven. Och jag ber om ursäkt, men det antyder ju till det. Men ursäkta, men sjöng jag bra då? Nej, det som Nicky kommer precis tala om för dig. Nej. Sammanfattningen är att du sjöng inte bra och det är fruktansvärt omodernt skriva en låttext där tjejen går ut på att she wants the D, alltså ärligt talat. Ja, okej, men ursäkta då om jag stör. Men låten är väl mer som att det är en kille då som är, eller då. Du sjunger ju Red Hot Girl Wants the D. Ja, men det är svårt att tro på att det är så här att man är på en fest och man är osäker. Man träffar inte många tjejer och så vill någon då faktiskt... Ursäkta mig, men det finns de som väntar som vill lite mer än du. Jag är ledsen. Du får lämna oss nu. Ja, förlåt att jag stör dig. Nej. Men jag trodde du skulle slakta honom med låtskriveriet. Nej, för att det är helt ointressant. Nej, det är Dick ska man inte sjunga om för juryn.